Uppdrag granskning ikväll från Backa till Brixton. These criminals are being identified and arrested and we will not let any phony concerns about human rights get in the way. Bilar som blivit brända på farten här, folk som blir skjutna här, knivslagsmål och killar som blir knivhuggen här. Det börjar bli som i USA tycker jag. Fattiga, rika, är det så? Alltså... Grindar? Får man komma in? Nej. På senare tid har vi kunnat se upplopp och bränder i olika stadsdelar runt om i landet. Stenkastning, skjutningar, hot mot polis, räddningstjänst och ambulanspersonal från ungdomsgrupper som mer eller mindre har sagt upp kontraktet med samhället. De har skapat sina egna lagar och regler och en egen moral. Vi har besökt Brixton där de värsta kravallerna på 30 år ägde rum i somras. Själv har jag varit här i Backa på Hisingen i Göteborg. En förort som inte kallats för ett problemområde, tvärtom. Men på senare år har stadsdelen radikalt försämrats. Och polisen fick nog bara för några veckor sedan när det var skottlossning på öppen gata. Och sedan dess har ingenting varit så likt här i Backa. Delta 35. Quebec 1. Delta 35. Läge grönt. Ja, det är Selma Lagerlöfs torg. Tänkte jag skulle titta lite grann på gården om det rör sig någonting där. Jag har sett några sporadiska. Klart fram till den bilen eller vad? Ja, de öppnade bagageluckan också. Ska vi ser ett kulor här. Där. Ja, jag ser det. Ja. Och den gick rakt genom vägen. Hur kunde det gå så här långt? Varför har samhället så monumentalt tappat greppet om vanligt folks rätt till trygghet och säkerhet? Här var det lugnt och skönt, va? Förut. Men det är väl inte många svenskar med det och skiten. Smuts. Jag blir arg. En polis kommer närmare och säger gå härifrån. Jag gillar inte polisen, säger jag. Integrationsprojekt efter integrationsprojekt. Samhällsinsats efter samhällsinsats. Men ändå. Nu ska polisen återta stadsdelen och bryta laglösheten. Tänk att under 2011, jag tror att det har skjutits 8 gånger här ute. 7 personer är skadade, varav en är svårt skadad. Jag ska bara filma, vad är det med dig mannen? Varför? Nu får det vara nog, alltså så här kan vi inte ha det. Hur ska misstroendet överbryggas, hat bli förståelse och sammanbrottet förvandlats till en goda, gemensamma framtiden? Molnen är väldigt mörka. Och ingen kan väl säga att varningstecknen inte funnits. Förra månaden så var det 2 bröder som blev skjutna här på gräsplan. Utanför mina fönster i alla fall. Och skottlossning för 2 veckor sedan. Och bilbränder för ett halvår sedan. Och det är ganska mycket grejer som händer. Backa, en förort på Hisingen, drygt en kvart med buss in till stan. Inte med särskilt dåligt rykte. Åker man längs den långa gatan genom hela Backa möts man av fasader, av hyreslägenheter, bostadsrätter, men också radhus och villor. Här finns Backas solsida, sagogången, för de som köpt sig en lägenhet. Över andra sidan vägen, Bländas gata, Baron Rogers gata. Däremellan gatuköket, där enligt polisen och grovt kriminella numera samlas och styr ungdomsgängen. Jag träffar dem där. Men de skyr kameran. Vissa är dömda för många grova brott. Någon drar upp tröjan och visar pistolen som han har nedstucken i byxlinningen.
Bara några timmar senare skjuts det härifrån gatuköket rakt in på andra sidan gatan, Sagogången. En man träffas i bröstet och förs allvarligt skadad till sjukhus. En kula går rakt in i en lägenhet och träffar nästan en kvinna som precis skulle lägga sig. Det var efter det polisen fick nog och satte in sin specialkommendering. Ja, det är faktiskt ett gäng eller ett flertal personer som rör sig. Vid senaste skjutningen gick alltså skotten rakt in på Sagogången. Siv har bott här sedan det var nybyggt på 70-talet. Det har varit lugnt och fint i många år, säger hon. Hur är det nu då? Nej, det är otryggt. Väldigt otryggt är det. Och vi är gamla människor. I första våningen är det gamla pensionärer allesammans. Det är en familj som bor där. Och vi känner oss inte lugna, vet du. Och det sa jag till polisen, för polisen... Då när de hade kört med helikopter på morgon, då kom polisen fram till mig. Har du sovit någonting i natt, sa han. Ja, det är väldigt lite, så jag var helikopter. Det var för sånt väsen. Men här någonstans sköt de alltså i... Ja, antagligen kom de därifrån. Upp i den trappan där, längst upp utåt. Jag ska visa er hålet. Ja, visst, absolut, absolut. Polisen sa till mig, det andra... Andra generationen invandrare. Så de kan inte göra så mycket. Men de vet vilka det är. Men polisen sa det att det var... Det sa han till mig. Det är andra generationens invandrare. Och vad säger du om det då? Det kanske det är. Men för det måste de måste ju komma ut och jobba. Det finns ju inga jobb, vet du. Där är det. Jag har sett hur många poliser där är. Är det det nu? Ja, det är alldeles sjukt. Det är många som helst. Ja. För att de får ju göra någonting, men de kan ju inte göra något, säger de. De står nog där de brann, det brann här. De tar del på bilar förut, i våras var väl det. Och putte över bilarna hit över. Till den andra sidan. Och de brände bilar här på våra parkering. Och poliserna var inte här. För de stod ner i brunns på, för de hade stackars sten på dem. Så de vågade inte gå upp. Kvinnan som fick skottet rakt in i sin lägenhet blev så chockad att hon igår åkte tillbaks till sitt hemland. Sonen och svärdottern berättar om hennes förtvivlan. Hon bara stod och tittade ut när skottlossningen sker. Alltså det var tur att den här balkongdörren och själva metallbalkongen fanns emellan. För annars vet jag inte vad som hade hänt. Tänk dig själv om du går igenom någonting som kan vara bara millimeter från att det händer dig någonting. Hade ni på känna att det kunde ske? Ja. För länge sedan. Det händer ju så mycket skit här. Det har du sett? Ja. Brända bilar och skottlossning ena dagen efter den andra dagen. Vi har ringt flera gånger till polisen. De kommer aldrig. Och det är typ att de gör bara modevisning här. De kommer framför polisen. De säger vad de vill, bara att polisen står där och kollar. Och de gör ingenting. De kommer bara patrullera här en vecka. Typ efter den. Aldrig mer de kommer hit. Så när vi ringer, ja vi vet. Men de kommer aldrig. De vågar inte. Vi är inte säkra, alltså, typ, vi vet inte vad det kommer hända när som helst. Alltså, typ, vi vågar inte ens sitta här och kolla på filmen. Vi tänkte ta, det kommer när som helst en kula här och det händer någonting. Typ, varje gång när går en moped eller MC, alltså, typ, vi måste vända oss på och kolla bakom vad det kommer hända nu. Vi vågar inte säga någonting till dem. Det här är ju, den här sidan av vägen anses ju ändå vara lugn och bra. Ja, men där, däremot, alltså, typ, lilla Pakistan, det är det de... Mesta, alltså, typ. De kallar det lilla Pakistan. Ja, eftersom de är inte normala. Jag själv är utlänning, men jag skäms för det de gör. Och så som de behandlar sig mot alla andra, det är inte mänsklig. Då kan de sticka härifrån någon annan stackare som är mest sin de kan bo här. Som typ tycker om det här systemet och är nöjd med det systemet. Om de inte är nöjd, så stick härifrån. Tycker jag personligen. Vill ni bo kvar här i det här området? Här? Aldrig med. Nej, vi tänkte sälja den, men det är svårt att sälja just nu eftersom ingen vill bo kvar här. Men vad går ni för en sån här lägenhet? Förut, alltså typ nästan 1 miljon, men de vill inte ens 600 000 eller. Så vi kommer inte gå back, alltså 400 000, det är mycket. Så fort jag hittar ett lägenhet, jag lovar det, jag kommer flytta härifrån också.
Jag bestämmer träff med polismästare Lars Klevensberg vid gatuköket. Polisaktionen har nu pågått en vecka. Man har beslagtagit narkotika, vapen, ammunition, sprängmedel och gripit ett tiotal. De flesta har släppts, men för några pågår det polisutredningar. Den aktionen nu då, vad består den av? Man ser ju poliser överallt nu. Ja, den består i att skapa lugn och trygghet för de som bor här i Backa. Och detta är ett långsiktigt strategiskt arbete. Hur har det kunnat gå så här långt då? Ni har ju tappat greppet då, annars hade ju det här inte hänt. Ni har inte tillförsäkrat Backaborna trygghet och säkerhet här. Nej, men det finns säkert flera orsaker här. Att det finns säkert all anledning att rikta kritik mot polisen här då. Men det finns också många andra samhällsinstanser här då. Varför blev alltså ingen föds väl som kriminell? Det är väl något som man nu blir mig veterligen här då. Det finns så många sådana här områden idag. Ja, men så förstör de så kommer sådana och förstör det. De behöver inte samla dem på ett ställe, tycker jag. Varför gör de det då? Ja, varför gör de det? De vill komma hit där de har bekanta. Men här är ju många utlänningar kommit hit in till våra områden också nu. Mm. Men det är nog ju skötsamma. Mm. Man ser ju när de går till jobbet och har sina barn på dagis. Så man kan ju inte dra alla över en kant. Det går ju inte. Det tycker inte jag. Nej. Men man blir ju förbannad när man inte vågar gå ut och sätta sig på balkongen. Du vågar inte det? Nej, det vågar jag inte på kvällen. Ett par säger, precis som så gott som alla vi träffar, att rädslan växer sig starkare. Känslan av oro påverkar dem och de vågar inte framträda öppet för att de befarar att de då råkar illa ut. Jag tycker det är värre vad media beskriver det. Verkligheten är värre än media beskriver det. Är det så? Ja, jag tycker det är det. Det är man utsäker någonstans. Och det... Men är du rädd verkligen, en muskulös person? Ja. Man hinner inte ducka över skott som här då. Och de är inte en som går runt. Och då kan man knappt gå till affären ju. Menar du det? Ja. Jag har varit där inne och varit rånad och sånt. In i affären? Ja. Det är som en halv krigszon. Man får inte titta på dem på ett speciellt sätt. För då tycker de att man... Då fräser de emot och så. Så de får precis lov att göra precis vad de vill. När du säger dem, vad är det för gäng då? Ja, det är den så kallade Backa-gänget då. Det är de här småungarna. De kan ha varit från 12 upp till 30. Det är ungefär det. Så de kan sätta sin prägel på hela stadsdelen? Ja, de gör det. Innan vi sätter oss i bilen och tar Lars Klevensberg ut i området kommer det en man fram till oss. Okej, vi sätter oss i bilen så andas ut en stund bara så. Det är brodern till han som nästan sköts ihjäl här bara för en vecka sedan. Det är en blondinsnutan och backslickan. Han kommer att ta din hand direkt, han sätter dig på Petret. Samma skottlossning som utlöste den omfattande polisinsatsen. Men han tyckte polisen går för hårt fram alltså? Ja, att vi liksom inte så att säga selekterar tillräckligt så att vi går på fel person här. Ja. Ligger det någonting i det? Alltså det är något som vi diskuterar jättemycket här nu då. Lagstiftaren har ju gett oss liksom stöd för det vi gör här då, enligt de här visitationerna här nu då. Men vi ska försöka bli mycket bättre på det här för att det sämsta läget är ju detta att så att säga vanliga ungdomar uppfattar att vi trakasserar. Alltså det vill vi ju inte. Jag är född 81. Jobbat som ordningsvakt och väktare. Kom till Sverige 97, till slutet av 97. Så jag har ju sett det mesta liksom. Men beteendet liksom polisen har ju här mot ungdomarna, den är inte så acceptabelt. Den är långt ifrån acceptabelt. Hur tänker du? Hur jag tänker? Det är deras ställe. De bor ju här. De är uppvuxna här. De måste ju kunna gå ut alltså, utan att folk alltså, ska bli trakasserade. Jag kör i bilen härifrån och på grund av att jag ser det som jag gör
Jag blir utdragen alltså, du vet, med tjejen. Utan att de har ens kollat upp alltså, bilen, vem är det som kör bilen. Och när jag frågar dem, liksom, vi skulle till middag. Och när jag frågar dem så säger de, vi har aldrig sett det förr. Ja, men det är inte mitt problem, de har inte sett mig förr. Men vi har tagit det fel med en annan. De tar dig för kriminell, helt enkelt. Ja. Så är det. Alldeles intill här så skedde alltså skottlossningen här från ungefär från kiosken. Rakt in i en lägenhet här där det bodde en 50-årig kvinna. De anhöriga säger att det är bara ren mordbevisning. Det är vad de säger till oss. Så jag kan lova dig och garantera dig att detta inte på något tal någon mordbevisning överhuvudtaget här. Utan det här tar jag och polismyndigheten på allra största allvar. Jag kan inte se något viktigare arbete som vi har att utföra än det som vi gör just nu. Inte något. Men du vet, det är ju sådana här upplopp och stenkastning och bilbränder lite överallt i Europa idag. Vad är det som gör? Är det... Jag vet inte. Jag tror att det är invandring som är, det är fel. Jag ska i alla fall rösta på SD. Alltså, gör du det? Nej, jag har aldrig gjort det, men jag ska göra det nu för att markera. Och vi har vet många utlänningar också som gör det. För de tycker att det har blivit för mycket. Jag vet inte, men man måste ju markera någonting. Ha? Men du vill inte dra alla över en kam, säger nej. Du invandrare? Nej, det vill man inte göra. Alla är ju, många är ju väldigt skötsamma. Men du, är du rasist? Nej. Det är jag inte. Det kan jag ju inte vara. Många är skötsamma. Ja. De som flyttar in och har pengar och kan köpa lägenhet, det är ju skötsamma människor. Men jag tycker ändå att det är bra folk, va? Som sköter sig och jobbar. Men många som bor på den sidan där, de gör ju inte det. Alltså man kan skilja på den sidan och denna sidan? Ja, det gör vi. Eller vad säger du? Jag har bättre att bo här än där. Hon säger att vi har tagit emot alldeles för många invandrare. Ja, han har bott här länge. Nej, men jag vet inte det. Alltså, det låter lite sisådär. Han vågar inte säga det. Nej, men jag menar inte så. Nej, men jag menar det är inte våra invandrare som inte har jobb eller något. Nej, det är sådana, ja. Ja, men det är de andra generationens invandrare. Ja, men det är många svenskar också tyvärr som har ingen jobb och har inget att göra och går runt och förstör. Svenska tror jag inte är där inne, va? Det är det. Jo, det är det. Jag har bott där fram till 2005, så jag vet vem bor där. Så är det tyvärr. Är det skönt att komma därifrån, menar du? Nej, men det var jättefint där fram till 3-4 år sedan. Om de har ett jobb så kommer de hem trötta. Och då kan de inte göra några dumheter, tycker jag. Så är det. Du har jobb och så. Ja, det är klart. Han är egen företagare. Han är inte hjälper oss här inne på stadsbevarningen. Du vill bo där på andra sidan med barn nu? Nej, inte som det är nu, tyvärr. Nej. Vi tänker flytta härifrån också. Så det är för farligt. Som den här skottlossningen var. Liksom. De sover och så springer man in. Man vet liksom inte om skott kommer in. Så liksom... Snabba på in i badrummet. Vi får gömma oss. Gjorde ni så? Jajamensan. Jag var i mitt rum och kollade på tv och så skulle jag äta och så bara hörde jag. Så sprang mamma in i rummet och sa kom, kom. Så gick vi in så kollade mamma efter skott och jag var i hallen. Men du hörde skottet? Ja. Ja. Hur tänkte du då? Jag blev jätterädd. Först så kollade jag bara ut ur fönstret och kollade vad det var. Och sen så kom mamma och bara, ner, kom, kom. Jag blev jätterädd. Men det ordnar sig till slut. Mm. Hur ofta är de här? 3-4 dagar i rad. Sen detta började. Och det är bra. Man känner sig lite säker. Thank you.
Jag har sett några sporadiska bara. Men... man får ju faktiskt vara ute. Vad sa du? Ja, man får ju faktiskt vara ute. Ja, ja. Ja, och det är fredag kväll. Jag förstår inte det. Är man inte hemma av fredagsmys? Jo, man kan ju hoppas. Du var ironisk. Hur stoppar man det här med bilbränder då och stenkastning på polisen? Hur stoppar de man det? De får gå till rätt människor. De har inte kommit till oss ungdomar för att vi ska säga massa saker till dem. Polisen får agera rätt. De får agera på ett annat sätt. De behöver inte komma till oss ungdomar och säga vad vet ni och sånt. För... men de måste väl försöka ta reda på vad det är som hänt. Skulle du ange någon som du vet har bränt upp bilar? Aldrig. Men det har ingenting med mig att göra. Varför men ska jag... aldrig säger du? Aldrig. Varför? Därför jag tänker inte blanda mig i andras saker. Det är inte jag som har gjort det, då ska jag vara tyst. Vi vill inte prata med dem. Vi sitter där i fritidsgården och de får göra sitt. De får jobba med vad de vill. De får vara här hur mycket de vill. Sen de tog min kompis. De bara kom hit, vi vill prata med dig. Sånt. Så han sa nej, släpp mig, jag vill inte prata med er. Så tog de in han i bilen och klockan var typ 12 eller något. De gick och släppte av han långt härifrån. Alltså, sen vi frågade dem, vi bara, varför gjorde ni så? Han bara, men för att han ska hålla sig borta resten av natten. Han har varit uppkäftig och sånt. De här historierna återkommer hela tiden. Att polisen omhändertar ungdomar i Backa, kör ut dem till exempel ödsliga industritomter långt bort, släpper av dem där och låter dem ta sig hem bäst de kan. Det är enligt polislagen paragraf 13. Om polis bedömer att den allmänna ordningen riskerar att störas får man avvisa personer från platsen. Det finns ingen framtid för dem. De har stoppat alla i ett område där det inte finns framtid. Och barn blir vuxna väldigt, väldigt fort. Och visst, alla tonåringar kan vara alltså rebeller. Alla kan göra misstag. Men problemet är när en 15-16-åring gör ett misstag så får han en punkt alltså i samhället. Och det spelar ingen roll vad han gör. Så är han, alltså, då är han tyvärr stämplad som kriminell resten av sitt liv. Så är det ju. Vi pratar, vi försöker dämpa ner. Men här nu då, när det blir de här så kallade ungdomsoroligheterna, det är ju inte våran hemmaplan här. Detta är andras hemmaplan. Där människor bor då här. Det blir lite katt- och råtta-lek. Och vi vill inte vara den som triggar igång det här. Då har det varit mörkt. Man är maskerad här då. Och då gäller det här liksom att det inte är vi som triggar igång. Och då gäller det liksom att vara rätt läge då här. Är vi för långt bakom? Ja, då fattas vi som passiva. Går vi på för hårt? Ja, då är det vi som triggar igång och eskalerar. Roshan Kamal och hans fru förstod inte vilket område de kommit till när de tog över servicebutiken här. Telefonsamtalet från Securitas kom en natt, bara efter några månader. Någon eller några hade gjort inbrott och stulit cigaretter, kontanter, telefonkort till ett värde av cirka 25 000. Nu sätter han upp ytterligare galler för dörren. De skickade ett brev och de sa att förundersökning nedlagd och misstänkt. Gärningsmän kunde inte hittas. Så. Vi har inga försäkringar för vi har haft ungefär 5-6 månader. Och för ägaren sa att det har inte hänt något inbrott. Vi får ingenting. Vad är det för typ av område? Hur skulle du vilja beskriva det? Ja, det börjar likna liksom Bergsjön och Levjede, Tangred och sånt. Liksom en ghetto nästan. Man känner inte bra i alla fall. Jag grutar nästan hela tiden. Men man måste gå vidare. Man kan inte bara tänka på dem som hänt. Men vi måste gå vidare och försöka leva livet. Men du gråter, sig. Ja, visst. Man känner inte bra i alla fall. Man grutar. De här ungdomarna i Backa
är stolta över sitt område. Det är inte Beirut. Det är inte någon krigszon, säger de. Och menar att polisen trappar upp stämningen med sitt hårda, oförsonliga agerande. För de vet att vi har makt över dem. Mm. Då måste de ha makt tillbaka. Liksom. Mm. Men flera av er är ju kriminella. Vad är kriminell? Kriminell är när man gör olagligheter. Är du också kriminell på något sätt? Men det här är ju killar som har gjort missande, dealat droger, gjort rån. Det vet du ju. Det är dagens, liksom, dagens. Så det är dagens modernhet. Liksom. Det är men, så man gör idag. Det är det folk tjänar pengar på det sättet. Liksom. Ja, men så ska det väl inte vara. Polisen har rätt till övergrepp. Varför måste man ha vapen? Nu ser man att alltså, vissa, han svenska lasermannen till exempel, ja, som är svensk, mm, han sköt ju jättemånga personer. Mm. Mm. Han gick runt med vapen, han var med i pistolklubb. Men menar du att man måste ha vapen för att känna sig trygg här? Nej, men alltså, det, vad är det för vissa då? Använder har vapen som extra, extra skydd. Mm. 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 Men alltså, om vi slutar spela teater så finns det ju grovkriminella här. Folk vill ju inte ha det. Och varför finns det det? Jag har inte sett någon grovkriminella. Det är klart du har. Nej. Ja, men det har du ju. Jag vet bara folk som... Typ, om det kommer typ gäng, man försvarar sitt område. Hur ser du på myndigheterna och polisen? De är luffare i myndigheterna. Jag stömmer varje gång jag ser en polis som pekar fuck you till någon. Gör du det? Fuck you? Smuts. Jag blir arg. En polis kommer ner och säger gå härifrån. Jag gillar inte polisen, säger jag. Du kan skriva en stor mening om du vill i tidningen eller om du kommer ut i tv. Smutsiga poliser. Kräk alltså. Ja. Virus. Mm. Virus, ja. De förstör samhället. Men för många människor som bor här så... De tror att det är en säkerhet. Ja. Men det är inte en säkerhet. Exakt. Vad är det då? Det är osäkerhet är det. Backebollen är säkerhet. Hisingen är en säkerhet. Ja, men du har ju sagt upp kontraktet med samhället kan man säga. På ett sätt ja, fast ändå inte. Jag gillar inte polisen så jag bara. För att de gör fel. Det börjar bli som är som i USA tycker jag. Fattiga, rika. Är det så? Alltså... Grindar. Mm. Får man komma in? Nej. Mm. Var kommer du ifrån? Mm. Eller polis. Jag har luffat det här. Ja. Skicka av här. Utlänningar här utanför. En sigenare. Skicka av här. Bara en kvart efter vi lämnat gänget på Ackas gata ringer de mig och säger att två polisbussar kommit och rensat. Krävt legitimation och omhändertagit en av dem. Känslorna är upprörda och händelsen har de spelat in på en mobil. Vad hände? De tog och gripte människor och sånt här. Har du spelat in? Ja. Det är bara jag och han, helt onödan. Var det ni som stod här som jag pratade med? Ja. Precis efter ni stack honom. Men det är enligt polislagen, säger de. Att göra så om man är stökig och störande. Om man är stökig, ja. Ja, om jag är stökig, ja, men jag hade inte gjort någonting. De lovar att vi senare ska få filmen för att själva kunna se vad det var som hände. Men här var ju, det var här vi var, vi pratade med ungdomarna som hade ett fruktansvärt polishat. Alltså. Så, hej. Tjenare, hej. Det här är Lars Klevensberg, han är polismästaren här. Hejsan, hej. Lars heter jag, hej. Det var ju du som pratade ihop med andra om att du tycker polisen trakasserar och ni kallar dem för smuts och kräk. Exakt. Nu har du honom framför dig. Mm. Har du någonting? Jag har ingenting att säga till honom faktiskt. Nej. Nej, men då kan jag ju säga till dig då, jag tycker det är väldigt tråkigt att ni upplever på det sättet att polisen så att säga trakasserar. För att vi är faktiskt till för dig och inte tvärtom. Vi vill göra här ett så bra jobb som det någonsin går här då. Skapa lugn, ordning och trygghet här för ni som bor här ute i Nybacka här. Samtidigt med då så givetvis så accepterar vi inte här då att ungdomar eller andra begår brott, för det är ju vårt jobb. Nej, jag men ja. Folk som inte har gjort brott behöver ni inte ge på. Nej, det är sant. Om en oskyldig människa som inte har gjort något brott behöver ni inte ta den personen. Nej, det är klart. Nej, absolut inte. Nej. Stanna. Stanna bara. Vad slänger du då? Jag pennar i fickorna. Har ni en legitimation på dig? Ja, jag frågar varför. Får jag få titta på den? Jag har inte gjort någonting. Inte. Nej, ändå ska du kolla. Varsågod. Har ni inte någon ni ska gripa som skjuter och så istället? Ja.
Jag frågar, vad har jag gjort? Ingenting vad jag kan se än så länge. Bara stått. Jag kan stanna. Vi stannar här. Tack. Fortsätt lite längre fram där då. Ännu längre fram? Ja. Så är det, jättebra. Här bra. Jag har hängt här sen i torsdag, så jag har blivit uppkollad 6 gånger. Vad kan du tänka sig? Polisen gör en fast jobb. Nej. Beror det på hur man ser det? Jag kan förstå att det inte är jätteroligt. På filmen ser vi en 20-åring som förs bort i handbojor. Han får sen sitta i polishuset ett par timmar. Enligt polisens eget beslutsprotokoll läser jag: ingick i ett gäng som störde den allmänna ordningen på Ackas gata. Vägrade lämna platsen. Horingar! Kan någon längre tro att det svenska samhället har kontroll över vad som sker här? Målet är att återskapa ett tryggt bostadsområde. Och hur många sådana här områden har vi inte i Sverige idag? Men läget är så spänt att det känns att precis vad som helst kan antända en våldsam utveckling. Men det har satsats mycket från politiskt håll i Backa på fritidsgårdar och olika projekt. Politikerna, Socialdemokraterna och Moderaterna är helt överens. Nu ska ytterligare pengar gå till fritidsgårdar. Men vem tar ansvar för vad som hänt? Fattiga och rika områden. Oroliga, otrygga där invandrare dominerar. Och lugna, fina områden. Och allt större klyftor däremellan. Jag tror i grunden att egentligen att det skulle kunna hända i stort sett var som helst. Men sen vad detta beror på, om det är effekten av 90-talets nedskärningar eller vad det är, det vågar jag inte riktigt säga. Jag vet inte det. Men det skulle kunna hända i vilken stadsdel som helst, menar du? Ja, att ett kriminellt gäng etablerar sig, ja, det tror jag i stort sett kan hända i vilken stadsdel som helst. Ungdomsbrottsligheten, som vi också har, de här stenkastningarna, bränden gröta bilar, det har vi över hela stan. Så det är ju inte enkom i Backen. Så det här skulle kunna hända precis vad som helst i vilken stadsdel som helst? Menar du? Jag skulle tro det. Ser du inte vad det är för samhälle, klassamhälle, rika, fattiga, invandrare där, svenska där? Ser du inte det? Alltså vår inställning är ju att vi vill ju skapa ett samhälle för alla. Men vad är det för samhälle ni har skapat? Jo, detta är ju... Ja, men nu försöker du skuldbelägga mig för någonting som en massa andra människor har, oavsett om de är politiker eller inte, har skapat. Så skulle det här kunna hända i mer välbeställda områden? Det tror jag också. Om ungdomarna kommer ihop sig och bestämmer sig för att nu så är vi arga på samhället och den här frustrationen som ungdomarna här ute känner, tror jag. Varför skulle de vara arga på samhället då? Där? För där är det ju lugnt och tryggt och... Jag tror inte att det har så mycket med vilken samhällstillhörighet eller vilken samhällsklass eller socialklass som det hette förut. Idag är alla människor. Jag tror inte det har så stor betydelse var man bor. Exakt på denna plats på Selma Lagerlöfs torg som jag träffar de båda fritidspolitikerna hände detta bara 3 dagar senare. Vad ska du vänta på? Jag säger det. Du står här och jag står där borta. Nej, ursäkta, men du ska göra exakt vad du säger. Det är sjukt, man brukar vänta hela tiden. Vänta, jag hälsar så. Hej! Jag bara filmar. Hej! Inte putta på mig, jag filmar bara, hej! Jag kollar inte. Hallå. Han som brottas ner och förs bort är en 18-åring från Backa. Enligt polisens egna anteckningar ombads han gå undan från sina vänner för att prata med en polis. Han vägrade lyssna och blev stökig, höjde rösten och viftade med händerna. Han gjorde våldsamt motstånd. På sista tiden är detta vardagen i Backa. När de har satt upp alla vi som är med utländsk bakgrund i samma område. Och det roliga, jag kan säga så här gärna till dig. Den nya gruppen som kom upp nu.
som är lite fientligt mot utlänningar. Mm. Vad heter de? Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna. Jag kan säga det så här. En viss utav deras politik, alltså, det stämmer jävligt mycket väl. Menar du det? Vad är det de säger? Alltså vissa punkter. De ser att de pengarna som ska gå ut och sånt där, de pengarna som ska ta in alltså, flera folk, de ska satsas på de här utlänningar som är redan här. Är det inte det de säger? Jag håller med dem faktiskt. Till den punkten jag håller med dem. Men jag skulle inte ha någonting emot att bo här. På Bländarsgatan skulle du vilja bo där? Ja, det kanske inte är det första jag hade valt, men jag har ingenting emot. Alltså, när vi gick stadsvandringen här i fredags tillsammans med delar av kommunledningen så gick vi genom väldigt många fina områden. Skulle du vilja bo på Bländarsgatan? Jag skulle kunna tänka mig att göra det. Jag bor i Tuve. Mm. Och det är också lite bekymmersamt emellanåt, men jag känner... Bor du en hyresrätt eller...? Jag bor en bostadsrätt i Tuve. Mm. Mm. Securitybilen som blivit upp och ner, vänt och securitypersonal som blivit trakasserade. Bilar som blivit obrända på farten här. Folk som blivit skjutna här. Knivslagsmål och killar som blivit knivhuggen här. Sen, ja, folk säljer knark helt öppet. Stulna mopeder, misshandel. Jag har sett allting. Du har nästan suttit på första parkett och sett på det. Det är första parkettet här. Som tur så flyttar jag snart så jag slipper det här. Varför flyttar du? Det är otryggt här. Jag vågar inte bo kvar här. När vi pratar med människor där säger de att de känner sig så otrygga. De ser knarkhandel, de ser mord, de ser rån, de ser bilar som bränns. Mm. Mm. Men du är lite annorlunda. Du känner där är du trygg. Jag är nog trygg var jag än är, för jag är trygg i mig och jag tror där att det beror väldigt mycket på också. Är det här då jag vill att mina barn ska växa upp och gå i skola? Nej, kan jag välja så hade jag valt något annat här då. Men jag behöver inte vara så där politiskt korrekt här, utan jag får ju tala efter hur nu då jag känner här. De säger att de skulle kunna tänka sig att bosätta sig på Bländarsgatan. Och varför gör de inte det? Det finns ju tomma lägenheter. Det är bara att söka och komma och bosätta sig här. Det är bara att göra det. De är välkomna. Tänka sig. Vi kan ordna det så att de kan komma och bo här. Mikrofon. Min insats. Din insats idag. Alltid nöjd. Ta ner handen från ansiktet. Jag vill ta en hand. Jag vill ta en mikrofon i ansiktet. Men ingen hand. Kan jag hålla den så? Kom, vi går upp. Kom inte upp. Det var ni som började faktiskt. Jag kan inte svara på för jag var inte här. Jag har filmat det. Jag har filmat det. Du kan få se på videon. Ja, visst. Du ser på videon? Ja, men du, vänta. Hallå. Lugn. Nej. Det inte vara så jävla svart. Det var så jävla förbannat. Ta det lugnt istället. Då reder saker och ting ut sig, vet du. Det löser sig. I somras så skakades London av de värsta upploppen på 30 år. Det startade i stadsdelen Brixton och spred sig snabbt till andra delar av stan. Vi har kunnat se människor som plundrat och slagit sönder butiker. Är detta ett socialt uppror eller är det snarare ett moraliskt förfall vi ser? Nu pågår jakten som bäst på de skyldiga och England och deras poliser skyr inga medel. Ali Fegan och Henrik Bergsten har varit där. Det är fest på Londons gator. Man väntar sig 1 miljon besökare till de fina kvarteren i Notting Hill. Men aldrig någonsin har så många poliser varit utkommenderade. Det har bara gått 3 veckor sedan staden skakades av de värsta upploppen på 30 år. Och polisen fruktar att festen ska sluta. Så här. These are sickening scenes. Scenes of people looting, vandalizing, thieving, robbing. I can't even say halfway I saw it coming. Yeah, definitely exactly. Saw it coming.
If so, people are waiting for that opportunity. That's the thing. Some people are sitting there itching. The whole thing just in the first 2 days after it, I was going through waves of emotion from real serious anger. You know, if someone had turned up and was put in front of me as a rioter, I'd have torn their head off. So normally it's happened all this way, yeah? So McDonald's kicked off, that one that got smashed open. KFC as well. KFC got done, McDonald's got done, JD Sports got done, Foot Locker, they smashed the window, and I think they'd go at a jewellery shop and Argos. So it's all these big, big companies, do you think that's got anything to do with it? What it's to do with is the fact of that's the shops they know, right? Apart from what you call the pound shops that everybody's using. So they just went and got their new trainers, everything that they use. So it's all about to doing the mobile phone, trainers and games. And that's what they all went for. Vi är Brixton, en av alla stadsdelar i London som härjades av upploppen i somras. Det är en stadsdel som länge förknippats med våld och kriminalitet. Och här ska vi träffa dem som såg med egna ögon vad det var som hände. I went for 4 areas and watched it with my own eyes. People were trying on shoes, looking in the mirror. I saw one woman, she stood in the corner, and for some odd reason, Blockbusters got hit. And she just changed, run down the road, and she came out of this like giant popcorn, a couple of videos, and she was running like that. And the dog was behind her with her kid. And he was like, wow, this is how the riots are really going. Michael har själv suttit 7 år i fängelse för olika brott. Idag jobbar han med ungdomar och det här är hans kvarter. Han visar oss spåren av sönderslagna butiker. Den stora skokedjan Foot Locker på hörnet av Shoppinggatan plundrades och brändes ner. Yeah, this got done as well. They had a big sign up saying we love you Foot Locker and all them type of things. It got burnt as well, so. Nu pågår jakten på de som gjorde det. Polisen tar till kontroversiella metoder. Och vi ska träffa politiker som förespråkar straff som skulle vara helt otänkbara i Sverige. Men vad var det egentligen som hände augusti sommaren 2011? På eftermiddagen den 4 augusti stoppar polisens specialstyrka en taxi i Tottenham i norra London. I bilen sitter 29-årige Mark Duggan. Det blir bråk. Och i tumultet skjuts Mark Duggan till döds av polisen. 2 dagar senare urartar en fredlig demonstration när ett 100-tal ungdomar plötsligt attackerar polishuset i Tottenham. Men det som börjar som en protest mot polisens metoder övergår snabbt i ren och skär plundring. Upploppen sprider sig från Tottenham till bland annat Hackney, Peckham, Croydon, Enfield och Brixton. Tusentals människor ger sig ut på gatorna och tar för sig i de sönderslagna butikerna. London är i chocktillstånd. Alla frågar sig, vad är det som händer? Den här videon från Clapham Junction tas av en journalist som bor i området. For the last 3/4 of an hour, kids have been in and out of this store taking whatever they want really. Some of the stuff they haven't even been able to take. There's a flat screen television here you can see lying broken on the floor, a video recorder there, coat hangers all over the place. These are a couple of people who appear to have been at it. I live here. I'm just astounded at what you're doing. Well, we're getting our taxes back. You're getting your taxes back. What do you mean by that? När vi åker runt i London möter vi frustrerade butiksinnehavare som berättar att polisen tappade kontrollen helt och hållet. Det var fritt fram för plundrarna. England is very soft touch because police can't do anything like Turkish police do. They have no right to even smack them. They should be tougher on the kids. Of course. Otherwise they will be doing same things again. Någon mil söder om Brixton träffar vi möbelhandlaren Trevor. Han lyckades inte försvara sitt familjeföretag, det över 150 år gamla House of Reeves. You turn up there and you think, what are they doing? Why have they done that? They can't walk away with a 3-piece suite. They can't loot a 3-piece suite or whatever. It's just too big, too bulky. And I had thought, oh crikey, what happens if they set it? No, they wouldn't set it on fire. There's no point.
Yeah, it's very obvious you can't cut the policing down, isn't it? 2 days after the riots, when they triple the number of police on the ground, it stops, doesn't it? So if they'd have been there to start with and just knocked it flat, bang, straight away, probably wouldn't have happened. Efter kaoset under upploppen är det premiärminister David Cameron som slår an tonen. There are pockets of our society that are not just broken, but frankly sick. Vi är tillbaka i Brixton. Är det platser som den här som premiärministern menar när han pratar om sjuka fickor i samhället? På 80-talet blev Brixton ökänt för upplopp med våldsamma sammanstötningar mellan polis och Brixtonbor. Så här lät det när Aktuellts korrespondent rapporterade från Brixton i september 1985. Nu började det medgav också polisen idag, som en äkta demonstration mot vad det svarta i Brixton upplevde som ett övergrepp. När ett par detektiver trängde sig in och sköt en västindisk sexbarnsmamma i det här huset i jakt på hennes son som förmodades inneha skjutvapen. Han befann sig då inte ens där och överlämnade sig senare idag frivilligt till polisen. Yeah, raided the house. Yeah, they raided the house in the morning. My mum says she heard something at the door, went to open the door, but then she thought she saw something. She moved backwards, the dad fired a shot. Everybody thought he had missed, but she hit the floor, and then they realized when they saw the blood that she was hit. So, yeah, and it paralyzed her from the chest down. So everybody was sort of like gathering outside the house, and then they walked to Brixton Police Station, so of course, somebody picked up the bottle, a petrol bomb. Don't know why it was there at the time. Threw a petrol bomb at the window. The threw bottles at the window and it just kicked off. Det var Michaels mamma som sköts den dagen. Och han menar att upploppen på 80-talet väckte frågor om medborgarrätt. Men det han såg i somras handlade om något helt annat. It wasn't about terrorism. It wasn't about human rights. It was blatantly about I'm going to get my trainers and my PS3 and my flat screen TV. It was just crazy to watch it. And it was actually, you can actually see why some, you know, because no one was around, everyone was like, oh, okay, and running in and getting their stuff. Premiärminister David Cameron kallar upploppen för ett moraliskt haveri av en förtappad generation. I ett slitet bostadsområde i Brixton hör vi en annan förklaring. I ordet fearless. Att som ung människa ha en känsla av att det inte finns någonting att förlora. I think a lot of people like are kind of willing to take that risk. Yeah. Maybe like they see the opportunity and they think why not take the risk? Like they haven't got nothing to lose. If you take away someone's future, then you take away what they've got to lose. Education. And if you've got nothing to lose, you're going to be fearless. For me, I know I've got something to lose. So me going outside in the street there and losing my education, I thought, I'm not doing that. Do you know what I mean? I don't want to lose my education, but there are people there without anything to lose, like without anything to lose. Det var deras kvarter som plundrades och brändes. Och de såg vänner dras med i upploppen, men valde själva att ställa sig utanför. I was actually sitting there on the side of the corner, eating my chicken and chips, watching them pillage and plunder until nothing was left. Whole place burning down as well. Then they started on the next shop, and then I had the next shop and the next shop and the next shop. It's kind of quick money, you know what I mean? So some people kind of see it as quick money. Okay, I haven't got a job, I'm not in school, EMA's been cut, uni's, you know what I mean? The government ain't doing much. It's quick money kind of thing. It's just that mentality, innit? It's up to you. And I have this very clear message to those people who are responsible for this wrongdoing and criminality. You will feel the full force of the law. And if you are old enough to commit these crimes, you are old enough to face the punishments. I London införs nu undantagslagar och polisen får utan särskild misstanke tillstånd att stoppa och söka igenom folk på gatan. Och man genomför gryningsräder som den här i jakten på gärningsmän. Över hela London sitter övervakningskameror, CCTV. Polisen har nu tusentals timmar film att gå igenom. We have your images. We are asking Londoners to identify
the people that were engaged in criminality last night, and we will be coming to arrest you over the coming days, necessary weeks and months. Via sociala medier lägger Londonpolisen ut hundratals bilder på misstänkta. These criminals are being identified and arrested, and we will not let any phony concerns about human rights get in the way of the publication of these pictures and the arrest of these individuals. I don't think that's a good way of coping with the situation at all. To create a kind of gallery of shame, you know, and to plaster those things all over the press, there's something about that, the way that those stories have been told and circulated, which is a bit like a kind of, it's like a kind of public, rituals of public humiliation. Professor Beck leder ett forskningsprojekt som studerar utsatta områden i stora städer i Europa, däribland London och Göteborg. What do you do at the moment when you're most free, when the rule of law has to withdraw? What do you do at that moment? Do you go shopping for a pair of sneakers? What does that tell us about what's valued and what is valuable? And that isn't about young people. That's what the society thinks is valued and valuable. You know, those are rights of consumption. And there's something else I think which is really important is, you know, 10 years ago, 1 in 10 young people were unemployed. Now, in some places, it's 1 in 2. 1 in 2. 50%. 50% unemployment, youth unemployment we're talking about. Hittills har över 2000 personer gripits för brott under upploppen. Domstolarna dömer på löpande band. En 23-årig man döms till 6 månaders fängelse för att ha stulit mineralvatten värt 40 kronor. What's happening is this kind of climate of authoritarianism has taken hold. The criminalization of young people, the blaming of them, the scapegoating of them. It's almost a kind of classic moral panic. Like, there's one girl actually I even know, like, I even saw in the newspaper that she got 6 months for chewing gum. She took chewing gum. No, that's harsh. I don't believe that. No, I saw it. That's what they're saying in the newspaper. Sentences and that are a bit no one harsh. Can even talk to this. When you make them look bad, you're going to get people that are set when you give them kind of sentences there, isn't it? Yeah. So now when they give those kind of sentences there, there are people that aren't even bothered about it. They think, yeah, that's good. Give them that sentence. Teach them a lesson. Det är hårda tag i London. Justitieministern Kenneth Clark har kallat de som deltog i upploppen för en förvildad underklass. Och flera Londonkommuner vill nu vräka familjer i socialtjänstens boenden. Familjer där barnen har dömts i samband med upploppen. There has to be an element of responsibility here, and if people have acted wrongly, if people have looted, if people have destroyed businesses and destroyed livelihoods, they then have to take the consequences of that. And the same has to apply to parents. I have children. If they do something wrong, then I know that responsibility is with me. I'm the one who's brought them up. I'm the one who's taught them the difference between right and wrong and when to exercise their judgment. So do you think evictions will stop the kids from doing it again? Well, one of the things in the UK and in Wandsworth is that, of course, we've always had tenancy conditions for social tenants. In Wandsworth, we've always been quite strict about exercising those, and one of the things we found is that it very, very quickly will change behaviour. We can have people who are making their neighbours' lives absolutely unbearable and intolerable. As soon as we start talking about saying we're going to evict you because of your antisocial behaviour, it's amazing how quickly that behaviour changes. And sometimes I think that's the nudge that people need. If they're going to lose their homes unless they pick up their acts, that's what we have to do. London efter upploppen verkar inte ha plats för nyanser. De där uppe vill straffa dem där nere. Och vissa där nere vill gärna ge igen. På väg hem från Brixton träffar vi en man utanför tunnelbanan. Han har helt nya gympaskor och berättar att han har fångats på övervakningskamerorna. Nu har han släppts fri mot borgen i väntan på rättegång. People are like, fuck it. You know what I'm saying? Like, we're gonna stand up against the slave masters. But the only thing that people did wrong is that they burnt down their own slave houses instead of actually going to where the master slave houses are, like Buckingham Palace, the Houses of Parliament, all them type of stuff. What I'm saying
that if they want to riot, it should go to them places there, innit? I don't even want to talk too much about that, because next minute you find me outside Buckingham Palace, hanged by a fucking tree or something, you know what I'm saying, type thing. Societies that produce big social divisions are societies that produce minefields. The truth is, you never know when someone is going to step on a mine. Force with force, my man. That's what we learnt in England first. So, do you think it's going to happen again? What I would say is that calming down on the riots here is giving the government time to do something about the problem. And if they don't do anything about the problem, it just clearly shows that they're not working within the people's interest. If they're clearly not working within the people's interest, it is going to happen again. And it's sad, but it will happen again. Jag tänker när jag ser båda de här reportagen, både från Backa och Brixton, att ökade sociala spänningar, det blir till en kraftmätning mellan poliserna och ungdomarna. Men vad gör vi själva, samhället, politikerna? Vi själva, ska vi bara sitta och titta på tvn och förfasas över vad vi ser? Belinda, imorgon kväll i Debatt så tar du upp den här tråden. Ja, för jag tror som det är att nu vill folk ha den stora debatten. Och jag tror att folk är väldigt trötta på politiker som låter som att de läser klyschor på baksidan av mjölkpaket. Vi har bland annat bjudit in Erik Ullenhag som integrationsminister. För man ser ju i det här reportaget till och med folk med invandrarbakgrund själva som säger skicka hem de här människorna. Och frågan är, vill vi ha det lika hårt som England? Så kolla på oss imorgon 22.00. Gör det. Därmed är UG slut för ikväll. Nu kan ni börja chatta med reportrarna. Och glöm inte, titta på oss även nästa vecka. Vi vet att sägs man upp i 55-årsåldern så har man förmodligen mycket svårt att sen hävda sig. Och därför ska vi vara rädda om anställningstryggheten för äldre personer. Statsminister Fredrik Reinfeldt har gång på gång försvarat den svenska lagen om anställningsskydd. Men när hans egen personal skulle sägas upp var den lagen inte mycket värd. Hur kommer det sig att ni ändå delat en person i varje? Men titta här, du har en vaktmästare. Varför har ni delat in det i vaktmästeri? Tre vaktmästare. Finns det bara tre vaktmästare på hela regeringskansliet?